säsongens sista Stockholmsderby på Råsunda, AIK mot Hammarby inför 29 000 åskådare. Matchstarten blev inte vad många hade väntat sig, en Hammarbyhörna i tredje minuten. Och där är Sebastian Eguren fram och ger Hammarby ledningen. Och då har vi bara spelat lite drygt tre minuter in i matchen. En smakstart för Hammarby. Egurens tredje mål för säsongen. Och det var Hammarby som anförde. Här är nionde minuten, en frispark, en rykande sådan från Max von Schlebrygge. Tvingar Daniel Örlund till en fin räddning. Den bollen mättes till 122 km i timmen. AIK stod inte alls att känna igen. Det var Hammarby som dominerade helt i första halvlek. Här i 33 minuten slår han till igen, Sebastian Eguren. Uruguayanens andra mål i matchen, fjärde totalt, och 2-0 till Hammarby i den 33 matchminuten. Pablo Pinones Arce var det som spelade fram. Hammarby vann avsluten i första halvlek med 11-2 och fortsatte i den andra, radade upp chanser framför Örlund. Här Pinones Arce skott och Paulinho får vända om och inte långt ifrån att sätta trean också. Fin parad Örlund som fick många chanser att revanschera sig för det lite tafatta ingripande vid Hammarbys första mål. På tal om tafatt, Mattias Moström faller, öppen gata för Paulinho. Får kanske vänta lite för länge där i den 54 minuten. AIK fortfarande inte ett enda skott på mål. Istället Hammarby hade många sådana. Max von Schlebrygge ett skott i 57 minuten. 12-0 i skott på mål och det dröjde över en timme innan AIK fick ett sådant. Här är en frispark lite senare och där var det nära. Bernt Hulsker nickar i stolpen. Detta i den 68 minuten. Då kanske man började skymta en AIK-offensiv mot slutet. Men det hände ingenting framåt. Det var Hammarby som var nära att göra ytterligare ett mål i 89 minuten. Peter Martinsson, ett fräsande skott strax utanför. Hammarby vinner helt rättvist med 2-0. Bajens första seger på 7 matcher. Och därmed upp till 31 poäng. AIK tappade serieledningen till Elfsborg på målskillnad. Bägge lagen 39 poäng.